Sådär, här har jag då en frysbox för vaccin som går sönder. Temperaturen i boxen är minus 48 grader efter 9 timmar och minus 27 grader efter 16 timmar. Vi använder en linjär funktion som modell för hur temperaturen i boxen ökar. Bestäm temperaturen i boxen innan den gick sönder. Det vill säga, jag ska bestämma räta linjens ekvation och så sen får jag att m-värdet här då, det kommer ju att vara temperaturen på boxen innan den gick sönder. Och då får jag titta då att y är lika med kx plus m. Sådär. Och sen då så tar jag och räknar ut k-värdet. K-värdet är ju då förändringen i y genom förändringen i x. Det vill säga, det här är samma sak som att skriva y2 minus y1. x2 minus x1. Och det här då, då får vi titta på vilken av de här två punkterna är punkt 1 och vilken är punkt 2. Det är ju naturligt att se det här som punkt 2 och det där som punkt 1. Så jag har då minus eh, vad sa vi, det där som punkt 2. Jag skriver det och det där som punkt 1. Så y-värdet i punkten 2. Det är temperaturen som varierar med avseende på tiden. Så att det är y som är den beroende variabeln och 16 som är den oberoende. Alltså y är, är 27 eller minus 27 här i det här fallet. Så minus 27 minus y1 som är minus 48. Sådär. Och så sen har jag 16 timmar här. 16 minus timmarna här som är sådär. Och så sen får vi se, vad blir det här då? Minus 27 plus eh, 48. Jag skriver här minus 27 plus 48. Sådär, det blir 21. 21 och så sen 16 minus 9. 16 minus 9 och då får jag 7. Och 21 delat med 7 det är lika med 3. Så k värdet är positivt här och då måste vi fundera. Stämmer verkligen det här att k värdet ska vara ett positivt värde? Ja, det gör det ju faktiskt eftersom vi har att temperaturen i frysboxen den ökar ju. Från att vara minus 48 till att bli minus 27. Så temperaturen ökar ju och det blir ett positivt k värde då så jag har att y är lika med 3x plus m. Sedan sätter jag in valfri punkt. Vi kan ta och sätta in den här punkten 2. Så Jag får minus 27-3 minus 3 multiplicerat med 16 plus m. Det hade gått lika bra att sätta in den där punkten. Det kommer inte att bli någon skillnad på m-värdet. Sådär, vi ska ha lika med tecken där. Så 3 gånger 16, vad är det? Det är 48. Så jag har minus 27 är lika med 48 plus M. Sådär. Och sedan då så subtraherar jag 48 från båda sidor. Så får jag här då minus 27 och sen ska jag subtrahera 48 också. Och Då får jag minus 75 som är detsamma som M-värdet. Så den räta linjen blir då 3x75. minus 75. Och M-värdet här talar ju om vilken starttemperatur jag har. Så svar. Temperaturen. Var då? Minus 75 grader Celsius. Så Det var ju relativt kallt i frysboxen.